Team Deathmatch. Körde silencer med något konstigt vapen, Little Silence automatspåret, så det är jävligt bra liksom. Går runt här på banan, whatever, jag inte bryr mig någonting. Oh. Andas. Asså! Vilken jävla... Va? Kom då! Just det! Va? Just det! Mm! Glider sig över... Mm! Åh! Den där jävla C4-an är ju helt jävla mongo! Fan! Sen. Åh, den går ju damp! Vad fan vill det spelet? Sämst! Just det! Droppbacken! Oh, yeah! Double kill! Oh my god, det är så grymt på spelet. Oh shit, en hund. Hur mot hund? Kom igen nu. Såja, för fan vi äger dem. Sämst. De är sämst! Jag är så jävla bra på det här spelet. Oj, Sites levererar. Kolla bara, nej! Jävla, och du, nu är ett smap, grabbar, kolla. Oh my god. Alla killstreaks skulle vara typ så här 5 miljarder meter från ettan, typ. Eller trean. Kan inte vara på trean bara då? Kommer de här. Bam! Alltså bästa vapnen på hela spelet är det här. Kolla. De kan inte. Det går inte. Försöka döda mig då. Nej, det går inte. Too good for this shit. Like I said to you. I'm too good for this shit. Jag har öron. Som en idiot. Som en pro-kille. Mamma! Hjälp mig! Skjut den! Kom igen, hundjävel! Såja! Shit. Och så sista killen! 25-6 i sats. Vad säger ni om det då? Shotgun! Det här vapnet är så jävla värdelös och man blir så jävla lack på det liksom. Nej! Bam! Sluta! Alltså. Åh! Oj! Sight us on fire, bitch! Mamma! Men! Bam! Vem? Oj! Vad push! Aj! Va? Vad fan? Vilken jävla kampare. Sådana ska man bara slita stycken bara. Fast jag kampar också, men... Det spelar ingen roll. Kill a guy from behind. Och vad menas med det? Såja, care package. For the win. Kastar vi ut den här, bara bam! Gömmer oss här bakom. Med min god bit där. Och Satcom! Jo! Så jävla rare! Åh, vad nice! Satcom, grabbar! Hör ni när han skjuter? Där, det låter sjukt jävla löjligt i alla fall. Måste någon hålla med. Kampa, kolla nu. Kampmaster 3000. Va? Alltså, det är bullshit! Oh my god! Åh, väska, schysst. Håll käften, vi förlorar inte det här då. Shotgun Pro Elite. Yeah, visst det? Åh, det var hund! Hundar! Bara årets spel. Åh, vi gjorde hundar i spelet. Tog typ ett halvår att göra hundar...
koreografin Gracie Bison för att vi inte lyssnade på vad vi sa, hundarna. Men ändå så försökte vi få dem att lyssna, men det gick inte. Så hundarna buggar, det är därför de buggar. Så de lyssnar inte på ägarna liksom. Hundjävel, stick härifrån! Kolla, damprycke vet du. Okej, on the pistol här då, sighter oss. Face fast med pistol. Hoppar över här, gå in här, ut här. Kom och skjuta dig jävel. Få en! Nej! Shotgun är sämst. Det ska ju one-shotta. Oavsett hur långt från mig. Wow, vi förlorar! Hundjävel! Nej. Den här hunden vill jag döda först. Alltså jag hatar den här jävla hunden. Det är svårt att vara en djurplågare. Men jag dödar den hunden! Så känner jag.